Hej och välkommen till Tips TV Bergsåker inför lördagens breddlopp som börjar 11.15 och sen V5:an och V4. Men vi tippar en V5:a den här lördagen och börjar i den första avdelningen att visa lite bilder på nummer 1 Easter Rapida som skötte sig och gick felfritt senast. Har ju hållit på att galoppera lite för det, men i det här loppet så vinner ju Nagini efter ett vilsamt lopp. När vi kommer ut ur sista kurvan så leder ju då favoriten, galopperar. Nagini kopplar det enkelt greppet, men ni ser att Lars Jörn Söderbergs Easter Rapida, den här ljusa fuxhästen, går ju rätt bra till slut. Håller farten bra, dessutom över 3-1. Brukar ju sköta sig bra bakom startbil och jag tycker han var positiv 3 senast. Måste vara ett väldigt tidigt streck. Vi går till andra strecket på V5-1 och nummer 5 Google Håleryd, och Henrik Svensson körde i fredagskväll uppe i Umeå. Om vi börjar med mitt i sista kurvan så är det ju det är Digital Archive och Google som är i ledningen utvändigt, och Google Håleryd i röd och gul dressen som Henrik Svensson kör i åt de här ägarfärgerna. Och då tycker jag det ser ut som nästan 150-200 kvar, i alla fall 200 kvar att Google ska vinna. Men tappa mark och ordentligt med löft och fick mjölksyra sista biten in i mål. Höll ändå ihop och var ju 6 mål på 15, på 19-4 på tung bana och 2-6 var. Nej, det där kommer att göra gott. Och hon har ju vunnit löp med Google förut, Emmy, så det här tror jag inte är något större problem om hon har hittat formen. Men det känns ju som jag garderar lite på lite. Jag har med nummer 8, Trustworth Oz, som har varit med i rätt så kvalificerade gäng. Senast så var den med där Mr. Vox vann upp i Östersund och Kadett CD var 2. Jag tar med nummer 10, Melby Vartas, som vi har lite bilder ifrån Bollnäs, och senare mera ska vara avslutande tipsblocket med en liten kort intervju med Marcus Pilström som har blivit ny tränare på Bergsåker. Och Melby Vargstads blir ju 3 här på Bollnäsdravet på invänd position. Han blir 4 i mål och jag tycker att han håller farten anständigt. Det är ju ingen riktig glöd i hästen, men det är Ulf Eriksson som kör, så ni ser ju hans röd-blå färger invändigt där. Men vi har plockat med honom på lite gamla meriter. Och så tar jag med en till häst också med kanske form ibland och lite ojämna saker. Det är faktiskt att Elva Kodai som får följa med på kupongen. Vi vänder bra till den andra avdelningen på V5:an och vi börjar med 5 Amiral de Pamot. Mycket spelad nästan varje gång, plockar med honom på misstanke, kan inte så mycket om dagsformen. 6 Ravenham har vi lite bilder från Bergsåker senast när den blev 5. Hade andra utvändigt för Daniel Ulander in på upploppet här och går ju anständigt. Det var faktiskt rätt så bra hästar med i det loppet och det var ju ändå ett fullgott dagsverk den gör, och nu så slänger sig grannen till Daniel Ulander, Magnus Jonsson, upp och ska försöka få full fart på Ravenham, som jag tror faktiskt kan vara en liten luring här. 7 Star Point Legacy får ju till Gävle i senaste starten och var oerhört blek, får man väl ändå tillstå. Det är nästan ingenting att visa de bilderna, för det kan inte vara sämre än så i alla fall. Men det är ju en rätt duglig 3-åring och jag tror att han, om han har fått ladda batterierna med ett lopp i kroppen, så tror jag att han kommer vara riktigt bra i det här loppet i alla fall. Då tar vi och tittar på en annan av mina hästar i det här loppet och tittar på nummer 8, Unicorns Diamond. Bra som 2 på Bergsåker näst senast, och så for man till Östersund och hade rygg. När vi kommer ut 800 meter från mål där så leder Henrik Svensson med någon hästar, och Unicorns Diamond, om vi följer honom på bort till långsidan, i rygg då. Och man börjar köra på utsidan, fortsätter att gå på i spåren där, och Patrik Wickman försöker någonstans 600 meter kvar ta sig ut i andra spår där, i och med att det ledande häst galopperar, men det blir tvärstopp och den starten glömmer vi definitivt. Nummer 11, Splendid Pellini, Hans Vedin, en gammal god vän till mig, har fått tag i en riktigt högstammal häst, Going Kronos och en Andover Holm här. Säkert en fantastiskt fin häst som har varit lovande genom åren men inte fått till det. Gått hyggligt i senaste starten, näst senast var den riktigt bra nere på Rättvik, och sen nu så var den okej också i Gävle som oplacerade, det var lite strul och han valde lite fel väg på sista långsidan och var en bit bak i fältet hela vägen. Men hästarna 5, 6, 7, 8, 11 i den första eller andra avdelningen. Vi går till den tredje och här plockar jag med nummer 2, Willy Blanche, som vann ett liknande lopp för någon månad sedan. Håller farten hyggligt, senast blev det tredje spår en bit och sen var det ju bra hästar emot och han höll väl ändå skapligt.
Tre Exodus har vi bilder på i senaste starten när den vann på Bergsåker. För det så kvalade han på 18,5 för Martin Åkerlund som kör även nu. Och här på Bergsåker så kommer Ulf Olsson nu in på upploppet utvändigt ledan. Och det känns ju som den här högstammade hästen också, den Scarlet Knight, där inte har någon alls någon problem att avgöra det här loppet. Nu står den ju rätt så bra in i loppet tycker jag också. Och rutinerad kusk som känner hästen, så tycker jag att det ska vara ett första streck för mig i alla fall. Avgjorde ju väldigt enkelt som ni såg, och fyra Kramerås körde också Ulf Olsson senaste starten. Då var den nere på Romme och blev trea. Får ju ett snällt lopp, kommer ut på upplopp i andra spår. Kan inte göra någonting åt den som vinner, Sören Eriksson vinner det där loppet med en moga häst. Och jag tycker att Kramerås springer väl lite på halvfart, men det kan ju hända att den är på gång lite grann och ska väl i alla fall med på kupongen. Ola Åseby som håller till loppet där Christian Lander hade sitt stall. Jag köpte ju det och hästen går väl anständigt i alla fall. Sju Firefighter tar jag med också. Var med på bollen senast och kommer in på upplopp i tredje, fjärde spår. Och ja, jag kan inte säga att den håller på att spränga sig så att säga och kämpa alldeles ohyggligt. Men den går ju anständigt ut i banan därför Hanna Forslin som kör i vitt och blått. Så att jag tycker väl det var fullt godkänt i alla fall. Och så tar jag med nummer 11, Perfect Kronos, som vi har lite bilder på ifrån Umeå senaste starten. Janne Norberg fick en tung inledning med hästen. Tredje spår fram till utvändigt ledan, 1500 meter kvar. Vi går till den fjärde avdelningen och här väljer jag att gå på två hästar eftersom jag har fått ihop 150 rader med 5-6 i loppen av de tre första. Och det kan ju vara värt att prova i alla fall och prova att vara med dit i, om nu det går. Trots det så kan man åka ur. Jag plockar med två hästar. Jag behöver med 8 Bräslinus som har gått två monterstarter nu. Var okej senast i Östersund. I tuff omgivning tyckte jag då. Lena Fritzel red honom. Men vi har plockat fram bilderna från Bergsåker den 19.9. Körde Martin Lundar själv och hästen blev ju trea. Kommer med Martins vitblåa färger ut i andra spår och ljushästar då. Och han går ju, tycker jag, fullt anständigt. Det är klart att det är några som är för bra för honom, men han gick ju ändå 27-2 och det ska väl räcka väldigt länge här. Och jag tycker han är relativt travsäker även om han nu har galopperat i montén, men det är ju en helt annan disciplin. Så höll farten bra som trea i mål där tycker jag personligen då. 12 Karlängs Linda, hon hamnade väldigt illa på senast, fick backa sist och i slutet med att Kjell Svanstedt, när vi kommer in på i bild då, så har han ju fått backas ut, kört invändigt, kommer mitt i klungan längst bak där och hon följer ju fullt anständigt på en bra tid och 26-6 och det är ju det bästa hon kunde få med sig som femma. Tycker väl ändå att spåret kan vara en liten fälla, för hon är inte helt stabil, men kommer Kjell till då tror jag att han bara vinner det här loppet, men jag tycker Bräslinus är värd att plocka med. Sista V5 skulle man ju behövt åtminstone 4-5 hästar. Känns för mig som att jag måste gå på en spik då eftersom jag hade 300 rader och väljer att spika nummer 8, Dreamer Dock. Som vi har bilder på från senaste starten när de blev 4. Kom igenom fint och hamnade utvändigt. Någon har sett hästarna nerifrån Hagmyren och jag tycker att hästen gör ett riktigt, riktigt bra intryck. Leder ju faktiskt in på upplopp och kopplar grepp. Sen kommer de då, Mockingbird Face, Outrunner och Birmingham, och det är ju faktiskt hästar som har åtminstone de Robert Berg tränade bägge två har varit med på V75 och skött så bra, och även Outrunner har ju tjänat mycket pengar under sommarhalvåret. Känns som att Gamer Dock, nu kan jag inte kusken helt rätt, lätt att bena ut det, men det är väl en ganska okomplicerad häst som man kan styra på lite grann sista långsidan, så tror jag det duger länge. Övrigt så är det väl lite mycket öppet lopp och är kanske 7 Lilla Osofin som den var vid segern, så kan den bli svår att fånga in. Den gillar tydligen och tävla i de här gängerna. Ines Frini nummer 1 också gjorde ett riktigt bra lopp senast. Pölla låg på hårt men höll ändå farten anständigt till slut. Sista i loppet att prata om tycker jag för mig personligen blir V4-4. Det är ju lopp 8. Ett lopp som kan vara lite svårlöst, men eftersom det var ett långlopp så tror jag personligen på att Vigo som är bästa hästen. Gjorde ett riktigt bra lopp i Bollnäs senast mot bra hästar. Bra, men i alla fall dugligt motstånd. För mig så känns det i alla fall som det är en V4-spik också. Tack för uppmärksamheten. Nu laddar vi in för nästa vecka. Då har vi V86 igen, en delad sådan som vanligt med Solvalla. Ha det så bra och så träffs vi nästa vecka.
Ja, med oss flera gånger tidigare har ju Marcus Pihlström varit i Tipstev, och då har det ju gällt en hel del naturligtvis om deras hästar, men även då med den som du sysslar med på Bergsåker då när du var inom marknad, och nu tar du kliver över från amatör till professionell tränare. Vad innebär det i stort sett för förändring? Ja, det är väl att vi kan ta emot andras hästar i träning helt enkelt. Mm. Så att, det är den stora träningen som vi gör. Du har gått en utbildning nu senast, 14 dagar på Vången. Har det varit intressant? Ja, det får man väl säga. Lite nya idéer, framförallt man får träffa andra kollegor som kan bidra med idéer. Så att mycket erfarenhetsbyte har det varit, och det är bra. Det är Per Lendin och Tobias Eklöf ska vi också nämna. De är fortfarande amatör och lärling, men de har förstått kommer ta ut licenser efter nyår. Är det så? Ja, som det verkar så. Jag kan inte riktigt deras, men de har ju tanke också bli proffs. Så att vi blir tre nya på Bergsåker. Intressant då. Och hur ser förutsättningarna ut för dig? Mycket häst på ingång och så? Ja, men vi har 30 hästar i träning och det tycker jag är lagom. Och vi försöker alltså förbättra vår stall hela tiden, höja kvaliteten. Och jag tycker vi går åt rätt håll hela tiden. Vi har bättre och bättre hästar och jag är väldigt nöjd med vår stall. Då på lördag så har vi breddtrav, och där måste man ju vara ibland. Och vad tycker du personligen om breddtravet? Fyller en funktion? Ja, det tycker jag. Det är mycket hästar jämt, och framförallt för kuskarna som inte kör så ofta köra, och det tycker jag är viktigt. I V5-1 så har ni nummer 10, Melby Varitas, som söker lite form. Är du nöjd med de två senaste? Nej, det är jag inte. Absolut inte. Det var väl ett litet steg framåt. Men han har tappat geisten, tycker jag. Det känns som det kanske är sista loppet från honom där. Inte ens i den omgivning? Ja, det är ett billigt lopp, det tycker jag också. Vi har rakat honom och gjort allt vi kan för att han ska prestera bra. Va? Så att, han kommer nog gå rätt bra, och helt bortglömd ska han inte vara. Men hans bästa tid har varit. Då går vi till lopp 10, det är V3-3, och det är ju inte att förakta ett sånt spel också, för det spelas ju över hela Sverige när lördag eftermiddagen. Och där har ni ett nyförvärv då som har nummer 12, Hedvig. Har ni gjort något jobb med henne eller? Ja, det är en jättefin häst. Hon kom i ett otroligt bra skick från Svante Båt. Va? Det var bara lyfta vatten. Det var fantastiskt. Vi har ändrat lite balansen och hon har tränat bra på oss. Men jag tycker jag är riktigt bra häst. Läget, hon har ju galopperat mycket. Vet du någonting om förutsättningarna? Ja, det är helt okej med bakspår och volt, det tror jag går bra. Jag är lite rädd att det kan bli våldsamt tokigt, för tvåan i loppet känns som en farlig häst, och jag är orolig för att det kan bli en olycka i loppet faktiskt. Ja, men om hon sköter sig? Ja, men jag är inte rädd för någon i det här loppet, utan sköter sig Hedvig så tror jag vinner i loppet. Mm. Om vi tittar på in och ut i stall, jag vet att Quick on the Draw bland annat har lämnat för Over. Fantastisk häst och som ni fick till tack vare Robert Berg med flera. Och om vi tittar på hennes partner, har jag hört någonting om hon ska betäckas med? Nej, men det lutar lite. Vi siktar nog mot Trickston. Jag tycker det är en våldsam ärva och då vill vara en riktigt bra hängs. Så att, det blir väldigt, väldigt spännande. Kändes det rätt att sluta med henne nu? Ja, absolut. Hon har gått våldsamt varje lopp och psyket höll nog inte något längre, tycker jag. Utan jag ville komma ihåg henne som en väldigt, väldigt bra häst, och det gör jag nu, och då tycker jag det var läge att man tar dem tidigt i haven. Tack för att du gav dig tid och hälsa på oss då. Eliax på torsdag kväll, samma dag som vi spelar in det här, och så lördagen, och så laddar vi om och träffas mer framöver. Tack så mycket.